og to kurser for Stafest. Da var det januar. 21. januar. 21. januar, ja. Ja, kjøtt for det. Yes. Og det er så vel. Ja. Skal jeg truste av her og bare? Ja, det er kanskje to godt. Ja. Ja, det er så farligt. Det er bare, det er ikke rettfølt jo. Jeg har tidligere noen mynter ved eisene. Jeg har alltid, det var godt, kunne hitje at omkron. Jeg har alltid haft ring ved å samle meg om jeg skulle lusta og konsentrere meg. Og da hvis jeg har mynter, så er det var ikke lettere, så helt jeg ganske omkring heida på samme måte. Så kunne jeg bare hitje mynter om at det er en av lengst siden, i 70-åren. Og så får jeg lese noen sånne brosjyrer her eisene bare. Så blir det kilo, ja. Og gå an det, jeg heter Jens Joako, og jeg får fortelle at jeg kunne synte om Løyve som er åren og 18 år, at jeg fikk stedfest ADHD. Og hvordan det var brått Løyve? Ja, det var brått sånn at jeg har finnet noe føring her. Og jeg trener sin åren, jeg vant jeg ikke blå rørter, til jeg har trenet som jeg. Men jeg har haft en sånn fyrleste før, og her er det punktångsten her som jeg blå rørter bare langt, og jeg husker om det. Skal du over til? Og det er ikke planlagt. Ikke sånn jeg kom til begravelser og prester og sånn. For jeg får sånn mer stemning, ja. Jeg har alltid haft nek om øyrene, eller jeg kan helt si at jeg har haft nek om middeløyrene. Det vil si altså, at jeg har hukset nek. Og jeg er ikke bare når jeg men jeg har en Gyrtans handkassa som jeg var stångt inn i apporter også. Halvtid, ja, jeg går sykt bedt for søvende. Apporter går sykt havan, men her fann jeg kjøttet på, det var klikk på pom, og så gikk jeg om alle bygdene, og reika jeg mest i fjørene, og eisen av santen. Men da ble leiting sett i versk, og da jeg var funnet, så ble jeg bunten i tekrennen. Og så kunne de ikke fære så lengt. Da jeg foreldrene bygde på i husene, ta for jeg opp i stillasjen av beina veien. Da var jeg ikke selv gammel. Men mamma, hun sitter her. Ja, hun smuger meg en stia. Hun er ikke som henne mamma, nei. Hun ber i smuger og ordner lekstitet og ja, så. Hon plattade piratkopiera parabolkort eisne för folk men det damer inte att det fortäljer tror jag. Men jag hade det så skrapt och det säger snägg om mamma om skilta mamma. Ja, mamma helt så för jag klinter stian hos den fyra. Men därför inte klinter så bara långt upp. Och det var inte gott vid stian. Det sier meg at det var ovanlige stitler. Du kan skifte. Ja, jeg kanskje ikke her. Ja, neste. Ja, det var ovanlige stitler. Og Omma sier alltid til at hun helt slett ikke var dronker. At det var en jenta, at jeg tar dronjene som måned jeg har fyrt, at det var så rævlig herlige og larmoter, og jeg kunne lytte og lunsje og bare hitje og i Anders blø 8 neste. 8 av flytam. Så får jeg skolen, men det sier meg ikke nek. Det er helt ikke det var nek mening vi har gang skolen, jeg skilte det ikke. Men jeg har nästan alltid vært autoritetstrykk, hvor så gjør det ble sagt. Og rockning gikk vel første flotje, men da var det mest visuelle stikker, og vi mångton og felagsmångton, og så som vi brukte å ta. Men da det kom større Ørvise tøl og rockningsstikker, da gikk det rævlig. Da gikk det negver, gikk ordentlig til. Men jeg fann meg måter, jeg kom til rett og slitt, så jeg lærte meg nek 8 nett, og så tekna jeg forskjellige striker
forskjellige steder, og så sett jeg der sammen så at det gav mening, og så fikk jeg det rett og slett. Så vi fikk omgang til ordentlig vanlige karakterer, allugavel. Men det dodde jo ikke. Og nästa. Det var fri alle å lese. Ja. Spalte jeg stukker med teibulleten jeg tykker på ur. Nästa. Ja, og jeg spalte flåbolt og fotbolt. Men det var omgang til særlig gauer. Men det var bedre filmleik. Men det var ingen som delte han og han. Så det ble av omgang. Nästa. Og det var det først skole. Det har vi fortalt. Nästa. Og så var jeg var vidt til å stå noen skautene her i Moai. Og her var jeg hjemme av Ødle. Det var ordentlig spennende. Nästan allt var spennende. Og så får jeg lære å spille hoden. Nästan alltid. Ja, jeg sitter her. Det var GHM. Det har jeg akkurat haft føringer der, 100 år. Så får jeg spille hoden, og til at de var vel i spille igjen. Og så nästa. Og så la no. Nej, det är inte. Men nej, det var det skulle vara rört. Det ständer inte här. Alltså hur styr man an? Tar man men det blev nog alltså blev nog bättre out i alla gånger. Det var min bästa vinner. Han døde ta jag var 6, han var 16, jag var 15 år. Og det var rævlig til å være med. Jeg får skjere meg, og for at jeg skulle pøyne meira, så kallte jeg barbersprøtt, så jeg lukta alltid vel. Men det var for at jeg skulle svoja meira, for at jeg skulle få ilt. Og det gjør det så at jeg kunne flyta til påinna fra sorgene i hverandre fysiskt. Og det heter når vi kottning eller når vi snakker om det. Så jeg har oppfunnet det, eller så leis. Og ja, nå var det alle gjort. Og jag också en gång att jag kan lova hemma men jag börjar gänga björken och slått han om häst och jag hoppas jag kanske hvis det var Guds vilja så kunde det om man så fick jag fri men Gud vill det arbus. Jag hade det tropbolt. Men jag hade inte blivit lagt mest till det. Det var också inte jag kan säga det var inte jag kan vimma. Jeg var aktiv og arbeidsammer. Jeg lattlinte, og det var mest med løyerne at det var kaos. Men så ble vi snikkere. Vi fikk båten. Hvor er det? Ja, det her er en 2 dager at han var alltid han døg. Det er alltid bestemt. Så omma og mamma, som sjåfølger hjelp og så som teikont. Og så var det ikke signal, og så ble jeg snikkere. Yes, at det her har vi størt at det. Så det her har vi gjort, det er kreativt. Jeg broderer jeg forskjellt. Ja, nästa. Det kom spola center atter. Det var center, ja, kan man ikke, han er bare ett atter. At det her som jeg har jo om armen her. At det her fikk mer om armen til, vi bare rødt og nekka, det har vi fjeppast øl på MP, og hatt har vi også leib av klæven noen kjøtt, spilleren til bonten, det hadde vært for lengt. Så bonte vi det om for å få, ja, et eller annet vi tok så at det var også helt armband til okker. Så hadde jeg jo en ekvar til han i henne heltene,
Så ska det nästa boila så inte nu så det blir nog sån skitten här. Här är nu 18 år allt. Men så blev snickare och gifter vad jag är och fick barn och vad jag är och allt så som man räknar för att vara normalt. Och det är så att jag har överlevat, det är att jag har sett allt i system och så har vi helt med till klockorna. Men det var öliga lunch till lärde klockorna. Det är akkurat som vi har råknat i skolan så sa jag en mening vet du, det är för sånt det var mörkt och så får jag upp att det var i öst och särskilt ringt var det att jag med lära månaderna till att jag kom till august. Så är det september, oktober, november, december. Det är ju allt lyckat jag med så jag har ju ändå ringt vi har vita när det närskast julen sort. Jag har inte ansvar. Men sedan när jag fick skil av klockorna så blev det 3 av klockorna och nu har vi öliga ringt vi att alltså jag må hålla mig till avtaler och klockoslett. Det är ordentligt besätter allt. Och så är ju av de flesta så var det normaler och välfungerande på bilet nu. Ja. Välfungerande och jag har flera spännande arbete och frutiga upplevelser som jag kunde triva i. Men det var en ärfer. Tror att jag kunde kanske komma snacka efter om grejer så. Men inte alltid sen. Så jag får fortälja om ett nuvarande arbetsplats. Men tar jag arbete några år som läser kringvarpen här som jag arbetar nu, så fick jag läreplats, tog det var trejten för jag får fast arv. Och det gick nog så väl. Vi tog, det gick särskilt väl att jag blev knyttet att en delt här som 2 folk hade arbetarna som luktade öliga när jag kom med. Jag fick arbetarna och alla utkörningar jag tog deltene. Och det var som har varit läntor himmelrutsch. Allt är fasta mannagångter och fast plats. Det var väldigt, men så kom brøytingar. Delter var lagt der sammen, og vi flottet sortedøyde. Og det gikk ikke vel. Jeg enda i Aarhus og 4 og i etter, inntil det ble så strongt at jeg visste ikke hva det var, og så satt det bare for det mest og græt. Og selv da så var det få som så at jeg var gale. Jeg merkte det som om at det ble stikken for fullt, og at jeg og da jeg var sjuk og trodde jeg måneder, og kom atter til arbeid, så var det ikke brøtt. Så etter ble vi atter sjuker, og atter var sjuker av foraværende før i farløyv i et år. Og da før jeg kører gravmaskin og lastbil. Det var himmelsk. Det var så rævlig godt. Men det här var så inte allt som var gott för att det kring på inte tror att det inte var gott. Det man fick lagre lön och man på själva betala för sjukra det gärna och allt möjligt sånt. Det har inte. Det är bäst arbete att allmänna. Jag kommer pengarna så själv. Och tar jag matter som var näckbrott till det bättre. Och jag trivs väl. Jag har upp och ner turer och men vär ska landa nästa. Ja, det vet jag skulle vara vid familjen. Ja, det är en så allt det. Ja. Ja, det är kringvarpen, ja. Jag går en att det alltid så ser man det bättre vad det gör. Jag filmar en undvansbåt. Ja, och så duckar vi så blev allt svart. Och jag har stått jag har en nekva verskatlander och där var avskipa här och där var nekvar och avskipa här. Och här kan det nästan mint ta ett döme. Och det är inte tøy att jag har ju ringt vi att ta effekt. Börjar nu hoppa jag inte tøy, men jag har ringt vi att gå ta att jag har ADHD tøy att ta jag har ju nekva av øren tåsa, så snakket jeg om å være frialger og ikke få nekka på seg ur og alt. Jeg får en rikvo på seg ur. Og det var alt livet, og det er rævlig snøkt. Men det er kanskje en spektrum også. Men det er ikke alt som var planlagt, eller kanskje slett ikke planlagt. Og det har vi dømme om
Att jag var en morgon vakna, jag vaknade alltid 12. Jag har helt inte troblagar att sova, slett inte. Jag sover så praktfullt, särskilt da jag tar med syn. Och så har vi säkert drömt eller också, så som jag vaknade så huxar jag att jag kommer få inte för lagt bretter och terrasserna eller att det svälla. Jag får temperantlen, beina vi så att boja att jag skulle leta upp, men det som jag inte visste det att jag leta upp klockan 21 och är sitt boja klockan 8 och så är det vi över trälla klockan så över ett kvarter och åren och så sa jag horen var öppen så slapp jag in ett kvarter och åren som du vet där uppe klockan 21. Och så för jag köpte allt det tillfälle med en annan oss väl. Och så med en köpte tillfälle så det är läcker vi hitta på det. Så för jag hin bara köpte hitta på. Och då jag ankommer sånne ta så att så läs ut. Jag ska sända mera. Och jag var så rävligt spänd och jag har vatten i potten så jag sätter mig i potten nästa boilat. Så allt om vatten inte var blivit hett. Så satt jag här inte det var så kallt att jag måste resa mig och färra in. Och det var inte att jag hade det slut. Och äldsta dotter Okkara, hon har haft tropläkare av enkjust och efter drikva tog jag skiftande svalar för en så malte jag en till affär att en svalar lakna och kanna sig. Och tar jag matte från vittalene så tar först någon syr med så säger pappa hatte det som feilat det. Så är bara mig tog i beina vi. Och men det släpps fram med beina vi så fullt. Det var privat. Men tar jag slapp fram med så blev vi så var pratade vi han och det var ju hon är rätt. Så så alla räknar sig att jag tog en tror jag 4 minuter så har han funnit det vad var gal. Och så var bara ett ganska ta konkreta prövar och prata center och så fick jag så började med ta medicin. Och jag försökte medicinska veckor och det hjälpte beina med. Men jag kan säga att det hjälpte mig bäst det var att ta ju hon kom hem och säga hatte det har feilat det. Och så började jag forskället. Vi hade inte gå täcka nå det var ganska så läs. Det var det, men allt vi öliga spänt på forskjelligt nytt och så tar jag säger tabletter. Jag bestämmer om att jag skulle säga nej tack men jag säger ja tack på nu. Och för upp klockan 5 och tog de första tabletterna och satte på igen. Det var fantastiskt upplevelse. Att det var akkurat att tankarna där för bara jag kunde köra där till höger och vänster och arkivera där så jag hade ordning i morgon, hade ordning nu sitter bara slapp jag och allt det var helt ofattligt. Jag ska inte reklamera för narkotika eller men det borde bra. Skojt, nu säger det lugga. Och så ja, och nu ska jag fortälja dig när jag om de upplevelser jag har haft så jag när kom ur skapen. Alltså ur skapen och ta mig ni vi att det tog det flera som har hållit att lögnligt att jag hade det. Och jag skiljer dig, det är några kärliga reaktioner som både mer beinleis och obeinleis. Ett döme ta jag säger att jag har alltid det så svära flera. Ojus, eisen det ju, att det vi har färra för längt vid bokstaven och alltså är det sjukt att vara aktiv och de säger så att de har varit nervös stressade och de har allt möjligt och så snackar de om sig själva. Och så det är inte nämnt. Det är stor antydning för mig att det är i allvar och att vara romauer. Jag vet väl att det är tropligt att vara människa. Och alla är ju kjett, aktiv och stressad och syrken vid kvarst. Och så borde vi se okkur annan bojlat. Du är så hotiskt att du som jag fortäljer att du glömmer allt det här. Ja, sida bara. Ja. Yes, det var det. Och det är inte bojlat av ödlån, så har vi en dagbok av det. Så inte när det var och för vara här hos väckre var och allt. Det är rävligt snilt. Och att det kan inte gruast. Det kan hjälpas till på det. Akkurat som att hvis man manglar bein så kan man höra eller kajstål. Men man får inte bein i att. Minnes till att ungen känner bein i annans bein. Hej, det var god tid hvis onkel kom og fortalte at det er krabba av meg, og så sverre vi, nei, jeg er ikke to. Herre er god, nu skal jeg lage krabba av meg knapt, ja. Det er, altså, vi er blå for nek, vi er som krabba av meg.
Nei, det er ikke vel dumt. Nei. 2. januar 2022 ble min utføringer der. Det var da at det begynte å skylde hvor jeg gjør så løs. Selv om det er en ekve låter etter å få på plass, til 21 år så gjerne. Og åren til så har jeg livet og bygd en tilvær opp på rønter og opplevninger, som jeg nå så ikke arbeider på. Og det må jeg vende meg ved. Jeg gledes om at jeg har stått fra familie og vinen, og vi hjelper at jeg det for land har vi nå finnes tillegget starv. Så det hjelper mer nekv. Og jeg har nekvar søver og tanker å fortelle, så hvis det har noen spørninger, så kan de bare spørre, og hvis ikke så det, nei, mer mynter, ja. At det er korona, kjørte vi det sent i gang. Ja, jeg har ikke flere mynter, og så det livet. Takk for at du lurte av.